Ja. Ja, vad kul. Ja. När går barnasinnet ur ändå? Nej, det går nog aldrig ur än. Alltid varit lite barnslig och... Jag är 40 år och jag tycker det är roligt att dricka öl och sånt där. Barnslig blir man inte om man dricker öl, men jag tror aldrig barnasinnet går ur. Jag tycker om bilbanor och radiostyrda bilar ännu. Ja, då kör vi igång. Här var den klubban jag menar. Ja, vi... Ska vi testa det? Ja, vi gör det. Riktigt perfekt. Conny har tagit sig ända till Göteborg och Liseberg för att roa sig. Just nu är det attraktionen Klubbslaget som gäller. Jag var inte så bra på det. Ja, då kör vi igång. Ja. Kom igen nu, vi drar vidare. Nu går vi och köper en sockervadd. Sockervadd hör ju till att man äter här på Liseberg. Särskilt såna här... Jag gillar inte sockervadd. Nej, det var inte bra. Sockervadd hör ju till att... Jag gillar inte sockervadd. Nej, hör du det? Tjena där. Vad vill du göra? Vill du åka berg-dalbanan? Nej, jag vill hellre åka bergbanan. Ja, men då kör vi på det. Då drar vi nu. Bär av då. Ja, det är så jävla pissenödig. Jag får ta det sen. Men vad jag hörde här så var G-kraften mer än vad det var i ett stridsplan. Tycker jag. Hur var det här då? Jag är så jävla pissenödig. Ja, kom igen nu. Nu ska jag ta en topp kaffe och du får hänga med. Ja. Vännerna Morgan och Ola Conny rundar av sitt Lisebergsbesök med sitt fjärde flumride år. Fan, vad bra! Ola